Bortom Grässelbergets höga och ointagliga förkastningsbrant bredde hedmossen ut sig, vacker om sommarkvällen, med luften tung av doften från pors. Om höstarna var den ödslig och ogästvänlig. Där ledde älgkon sin kalv, med välgrundad modersinstinkt och vaksamhet, förbi de bottenlösa partierna ute på mossen. Där stred de hetsiga orrarna i marsgryningen, och sena försommarkvällar gjorde morkullan sina akrobatiska flygkonster. Det var i utkanten av dessa marker som jag trampade fram, med händerna fulla av väskor och nyinförskaffade livsmedel från den lokala affären Alton Palmqvists speceriaffär. Det visade sig vara en bra bit att traska och solen gav mig ingen nåd när jag vandrade fram på en snustorr rak grusväg mot några hus i skogskanten. Den smala gräsbevuxna vägen fram mot Dalsäng hade blivit ännu smalare efter gården Viksborg och terrängen blev mer kuperad och småbruten. Skogen tätnade och de öppna fälten som jag hade passerat i anslutning till järnvägssamhället saknade jag verkligen nu. Insekternas surrande var högre än ljudet av mitt hamrande hjärta och min flåsande andning. Jag var inte den som stannade och gav upp när jag visste att målet var nära. Jag tyckte mig höra ljudet av hammarslag bortom järnvägen och en ensam korp utstötte ett ödsligt kraxande på sin flaxande väg söderut över skogen. Mina sinnen fylldes av ljud och bilder som jag inte reflekterat över tidigare och till viss del var helt främmande för mig. En större bäck som rann under en liten enkel stenbro porlade som en saga.